kväll och välkommen till Dist vid Lötjen. Detta är alltså femte dister och i tutjunda omfärg i Effodeildini och till NSOI som alltså teker emot B36 vi här i kväll. Som Johansson tog erste till Disten Fus, välkommen. Ja, tack för det. Vi vant också en spännande dist till samtoma. Ja, helt säkert. Det är jag vill sagt ta mest spännande disten här omfärg. Det är två öliga välspelande och två som komma från en säker och stäba kapitlet och så som måste skulle mötas i stäba-finalen så det är helt klart öliga spännande och går omstörrelse det. Gott väver och några avskvar. Ja, här är gott lä vid Lötjen och vi kunde tro i manningarna att ha en ball om vi börjar vid hemmalinon så är det Simon Rekve Hansen som är i mål. Per Langgaard, Jens Johansson, Karl Lötjen, Clement Andrasson Olsen, Åtne Fredriksberg, Einar Tröndarjek, Paul Johannes Justinsen, Baro Jekvansson Hansen, Betuel Hansen och Tobias Vittos Ålesen är alltså uteläggare av NSOI Linon. Om vi tror på i gesterna så är det Theodor Thomsen och i Malenon och uteläggare Andreas Hagnason Eriksen, Ottmar Ferre, Roaldo Jakobsen, Lukas Sislevic, Jester Boasson Dam, Bjarne Pedersen, Benjamin Heinesen, Erlendur Magnusson, Magnus Holm Jakobsen och Christian Restorff Mouritsen. Och Simon, vi tar så lite rum med det att på 36 vi är så under charter i mån till att har ju fått två mans utvistar i 17 och halvfinalen om Lackmansteby mot Hape, Eli Falkvart och Patrik Johansen är på i lagbanna så här är ju några brötingar på 36 linon. En så är det så utlövar det samma. Ja, det är samma en så som vann mot KI. Akkurat som lagarner och vi såg B6 vi att en Lukas Sislevic blir inne och en Christian Mouritsen blir inne och en Jester Boasson Dam blir inne och det som är helt ser mest det är att Magnus Holm Jakobsen är med och samma med Roaldo Jakobsen och Magnus Holm Jakobsen han är en hans han har blivit 16 år gammal och är vuxlärare Jan och en öliga onkel lovande lagare. Det är en eltoper han färdig. Ja, han är nu några runter så han var via någon Ålandslin som jag lägger Oslo och Sjölandslin och han har några runter och jag har spelat och sen det som vi någon så men han spelar som rot ner över herran då väl och eller roller av bollen så det är spännande att så han mot den så som ett måndag är ganska det bästa i första kapet i Lötnen. Ja, det är ju som det framgår med att det är ganska täppa i linjen som spelar de bästa fotbollarna, det bästa spelet. Det är det som vi söker från akkurat det som på linjen och tog är det ösningen en eka spänningar som är skapat runt omhändande sten. Ja, det är ganska hype sin upp att det är välspelande lite eller bara och de satsar ner fram efter shot ofta ner mål men nu är det lite nummer 3 och nummer 4 i kapet. Ganska till det här var watching och KI framför som är mer jag vet inte ska man säga men då vinner det snar 8-0 och 2-1 och så vidare så men i Lötnen så är det NSOI bästa lag i varje det måste inte det är alltid den next sida och tar är just favoriter och det är ancha dagar så nu att det som börjar så så vet att B6 släpper välja Söje och tar valt och Lucas som skiftar om och det skiftar om blåst det vill säga NSOI spelar Lucas som inte som det blir att spela motor det ser stökat fyrhållag som då blir spelas 17-lag och det är Lucas med ser 2-3% bara vi avska så nästa som gör det så vet om det jag vet inte om det spelar någon roll men det är Lucas där. Ja, här var ganska det som kan Lucas mest och någon Malmö-laga här Betuel Hansen men alltså Charles Tamarhalt och möjliga och honom här men du ser att det är mentala ganska som ger på 60 väl här så halvna men så tror jag att fletchen av vattnet center tan vägen ösnä alltså på 60 det häver vintern emot sig här i förra halvlek ta låter som någon för er var inte några som för att arva Lukas. Nej, det ser inte ut att arva och lagar fotbollslagar är nog så image där sommardama bättre spela mot vintern så stäcka bara så Lukas med sin dropp att spela fram efter men är det dama på vintern ontal men hetta är heter en låt och hetta skulle inte avska desten nämnvärt. Här var alltså spalt i halvan 3 minuter vid Lötjen och stående 0-0 framvis här Sislevic och i aktion. Och så kommer kan bli den första stora Malmö-lagen här sportsmar på sjur i Seattle men det är så första minuterna snurrar så väl först och främst om Luka följa på annan anvita kvar vid Litcha i kväll. Ja. Halt sig kurs och på 6 det tar lägga neck för i table så nu var det inkast i högra bord och ta Karra Ottmar fram och till Lukas som för att det här då skulle Lukas som toa och på målläggar
Jag såg man som Lukas efter Avatlon från början och det är nog så spänt på vet kvar han är i löten. Ja, det är ofta så omtala version bästa fotbollsspelare nu i färgen och är helt säkert en av dem helt fra och har bollen nu här. Fin stickning in här och här buntet där långt blev 8-0. Jag tar bussat hen här från början på 6:30. Ja, helt säkert en gå Alvin från Lukas och ut med Benjamin och Benjamin till en likar som verkligen har track karaktär. Och han är verkligen till chansen och han har skott några Gomal kappers ner. Han är självsallet och han smäckar till Sporskon. Självant ska han det. Mer vi självsallet till det som han gör. Man sparskar till NSOI alltså för så John tar klara att brodera sig vägen framåt till Vattnon och Isne här till det kanske vara Moira på 6:30 men vi har inte spalt den. Här är bara 4 minuter. Spalter 0-0 framvis här med NSOI och på 6:30. Tobias Vittus Olsen som tar inkast. Per Langgaard här. Clement. Ja, låt alltså efter bara ta kom så inte här så att det eller då Magnusson i stegen att han inte inkast här. Du nämnde då Ösne så men det är sånt det är finallinjen till stepa finalen. Det har ju akkurat Berlin vunnit sig plats i finalen. Det är ganska en sån slä och forsmatch på kan vi komma att gå i finalen. Ja, så det är det som linjen. Nu är det en låt att han distribuerar men håll sig kurs. Det är Berlin och så det kan hända till det men det är just bevisst om det och Lucas som hejvägen alltså tar linjen känna någon annan det är inte för överraskelse det är lika av vänstra backe här Erland Magnusson som är onkel lovande likar vet jag Magnusson med vad men tar som tre då som verkligen tre lässe det är åttni och Clement och så och Roald och Lucas på 6 det här man ska vänta det mesta. Ja, det kan långt vara här Lucas släpps så inte till skott och i första att Roald och Jerry att lova nej helt inte. Så tar de kvar vinna bollen efter här på 6:30 bara rönner och bort för NSOI och här Tobias så som rotar flirar ordentliga. Karl Lurchen var Hansen här. Så skulle de ta klara att få byggna gå upp här vid mankla såcha NSOI ordentligt komma fram efter vattnet och få skapa näka ordentligt. Men så att 5,5 minuter spalter. Dagsens domare är Peter Reinerst. Och så det höra Neckfall kommer till dist i kvalitet vid Lurchen. Ja, det är så nu är det lite säkert, men det som man kanske kan nämna det är att ute i borren tja NSOI här har vi ett 8 i vänstra bordet och så i bara högra så det är mer till att lägga inlägg till Clement. Det 8 är nämligen vänstra bordet och för svinga bollen in. Och bara öliga gå inlägg vi högra bordet men man vill helt säkert alltså att då skifta just till att 8 där öliga väl att träcka in i banan och så karva bollen mål. Här låter det långt till Clement. Han har fått möjlighet här Clement Olsen. Här släpper då så vi skrätchen på 6:30 Altmar Ferre att stå här. Ja, bara till nog väg utanför Johnson. Ja, det kunde vara ordentligt farligt. Ja, det var en fel från Altmar Ferre. Det ser man inte så ofta, men han räkar inte bollen och Clement han är en öliga farlig allvar och skjuter bollen på den vägen. Här alltså kommer då så väl på plats på 6:30 var nu fick stå där bort i ärget men jag kan ju såg ut så ett trust här från NSOI Linnon. Ja, det första vi såg att etablera trust från NSOI och det någon men vi sex är det ganska överraskade och haft kommer öliga väl från början. Här Christian Mauritsen som stretcher ett fruspark här. Ja, inte gör för en goalkost där då var det nere. Jag ska bänken för karantän och sånt. Det kan också Askar Roba som enkt. Men det skulle det ha lov till. Roalder här vid frusparken. Så klirar vi första atlovo efter Roalder till Ottmar. Sen då Christian, ja så en liten Michelin character med den här. Finish ordentligt Ireland. Per Langgaard och Jens Johansen heter är lukar som myverge Per från NSOI. Tar rönnast väl samman tar på er.
Ja, tar rönnas olja väl samman, tar det var nekvadistur samman i bäststöldene. Tar det råd ner där, känner någon annan. Det är området där man spelar med världen. Så kan det bli vanta mycket här, China, så ett inlägg här, Peter Hansen. Släpper då till skott här. Nej, Tor Thomsen och kommer på plats. Så jag kanske sända trivande ut på 6 vägen. Tar för sköllar och borster. Här är det sån här vad inte ballarna släppa att fällan också läser nu i fälten. Ja, det är faktiskt är en så i Brostein och då blir farlig bara för och det är faktiskt fel från B36. Så lägger där efter Christian Mauritsen här. Har vi Tobias i Braus här. Det inlägg som är ordentligt kommer till näkran här. Einar Tröndarjek. Han lägger efter öppna in till Petuel så det här om 6:30 nära komma ner. Ja, Gestor kommer på plats här. Till Roald här. Här ska stå till Roald Jakobsen för han röjnar sig. Han bojar sen till lunch här kommer skottet från Roald men ja fram vid mål och här bojar han kanske ta någon lunch eller? Ja. Det gör han ganska. Han röjnar att lägga bort till vänstra bojen och så pröva. Han häver ett annars ett öjliga gott högra bojen men vänstra bojen han kan röjna vet jag. Han rakte bollen inte akkurat så som han skulle till. Han har kunnat lagt bollen nästan till Christian som är långt ut i vänstra såje. Vi såg nu att Sean det att Patricks inte är vi och Lukas är främste med över. Det är faktiskt rummet längst sedan att Lukas vet han främst. Han är Lukas som tryin efter Mora toucharrollerna och ända spalt som en vippanalager mitt av mig. Men nu är han främst med över efter det och det är vi tar så alltså om det nu är Norge Väster spalt vi Fagerberg. Det är just det samma vi att spela bara Lukas och Lukas ska hålla på bollen och få ärar lagare att Lukas som kommer fram vi som man kan spela till Lukas stor att hålla på bollen. Schalt man pressar att vara emot. Men här också Lukas kan han inte ösna vara en missor av Miva till någon så han är Lukas en sån lökare som kan skapa ölla neck och lite 18 för men så som du säger Patrik Johansson är ju vi annars är ölla malfarlig här till jag. Ja, det är helt säkert en missor för B6 att Patrik inte är 100%. Men ankar skulle vi ta ett skulle ta av främst och här är ölla kreativ lökare 18 för som till dömes Christian och Roald och Magnus som då har väl att spela fotboll så till rollerna alltid tar klara väl att utveckla. Särskilt med som Roald, han kan finna på allt möjligt. Det så då som att HP. Ja, här är en öliga gående mot HP, alltså i 17,5-finalen om Lökmanstejper, Roald och Jakobsen. Frispark till P36 här. Sända han fram emot Lukas. Först ordentliga färdtryck på den stenen är så i. Så fram till Clement. Alltså kör Roald. Inte flotande spel vi så akkurat nu till skiftas de här var bollen inkastlen så i här. Ja, och snö en hamplig avskora fjäll kommer ur havn i kväll. När krigsskjuter tigare kommer norr att ropa. Ja, helt säkert. Man är lyckas som med Larboys där i havn och jag var prat i Öland om hända distance och hur slut för att vara och så gör och alla ställen som jag var i havn i det och Östen försökte och jag här blev det oss om att man var sitter bänken man störte att möta den så i Uddevalla det är inte stått lätt men jag hållde till att B6 kommer ölla väl från början tar lägga sig inte efter att välja och här var faktiskt en rimligt högt press. Det så Erland som är öliga offensiver och i backrollen och så här och helst inte efter att komma fram vid avhopp. Karl Löchen så Michelin med han och Otna Fredriksberg tar vi runt trubbel till Björn Petersen att ta emot det här på 6:30. Så får att ha fri att bygga upp efter här. Ottmar och tar, ja. Vi där ser långt tror jag förra affären här att en så i förbolten av min att ha röna finna det länge sentensen fram till Ottna som spelar av vänster så i det. Han spelar ju av en ungefär som heter Björn Petersen och det är ganska fri att lägga trust han vägen. Ölla Nico hämtar och jag någon Ottna. Ja. Ja, Ottny och Clement till tillstige allopspär som har skårat öjliga neckmål för en så till Sammans. Här på 36 Roald och Jakobsen. Röjner att finna Benjamin Heinesen fram i brottshöjden om här som en räckve tryckte ut och Farbjerka. Har spalt i knappar 13 minuter här vid Löchen. Står han alltså 0-0 i mittlen NSOI och på 36.
yngste där så kanske ett fruspark täver så av onkon. Men så i här. Jens till Per. Karl Löchen. Bara Robert efter bollen i högra sida täver så 8 som färran vinst i stegen. Det är nog så ja, som du säger att tar spela neck på vinst så här på Johannes Justinsen så det om han kan komma till inlägg här flatt. Nej, här kommer Rösne. Det är Roald som kommer efter att väga 4. Spela neck på vinst så NSOI. Ja, det är helt visst. Det är samman nog så tydliga. Att det har känt att det har länge sändningar så är det fram till 8. Så han kanske kan lägga sig inläggen till Clement och det är farligt på för jag har haft inlägg och här på 6 det inte har viskat så säkert i varje person som där annars har varit kapinst. Einar Trendarjack utfra till Var. Här flyger ju bojen i bröststeinen och får så klirra i första atlove på 36 här. Inkast här till NSOI. Karl Löchen, Per Langard. Per till Tobias. Jens, Einar. Jag tar boja center och vita om på 60 kommer igen mötet. Det gör det så här, Lukas. Vinner bollen. Ja. Sen forwards lite men det var alltså på 60 som ofta inkast. Här kom sådär annars som skjuter möjligen så. Ja, helt säkert. Tar det spalt så mycket examen Oddny och Clement. Och Oddny han vet att han tar en pröva kvar mål kan för och han har lagt upp otroliga mål och här visst nu under 8 inkast så sloppy här. Sloppy, ja. Han var orvagen. Ottmar Reiner att sända Erlend Magnusson av sted. Sändningen inte helt naiv här. Inkast till NSOI. Tobias Vittus Ålesen. Till Paul Johannes. Och så Clement. Erlend Magnusson i Vravs här. Så har man släppt fram vi. Honom har Ösne Bar visar här. I Lappel Bar. Så vi har Paul Johannes Justinsen och i duell här luftduell vi Magnus Holm Jakobsen till alltså Paul Johannes är ju ett spjut i så mata så här en luftduell med honom är nästan tappat från undan. Känner Magnus rätt så ger han någon upp men möjligen för att vinna en luftduell mot Paul Johannes hon är inte go alltså tar en chans men hinvägen han ger sig inte man leper i närheten när tar han släpp fram att Barder här vid en inlägge. Här kan blå vanda med köpet. Jag får fortsätta skott och NSOI. Nytt inkast i högra bordet här. Tobias efter. Karl. Lite atlatina efter Betual Hansen som ligger och lurar där framme men sändningarna kanske inte helt no neivar än. Tjadamon. Karl Löchen som så främmer ett fruspark här. Ja. Nu han till ska han säga fruspark att då han väl han lyckas som skjutboll för boy och så ränner det nog i bojen igen så gör någon så får då lyckas som hända en halva minuten att lyckas med pitcha uppåt. Nu har det varit under truste och NSOI har varit då väl kommer fram i högra så och får så inkast och inlägg och så vidare och till det här tar det farliga inlägg till Clement. Ja, det har nämligen skiftat och lötet. Nu har vi spalt i 16 minuter och hessa senaste lötna hävda steg i NSOI att ta första 20 minuterna var det ganska mer på 6:30 som dyrt efter eller som var mer styrande. Och nu är det alltså NSOI som har haft flera möjligheter här i senaste lötna. Einar till Jens. En sån fasa i dysten och snackar nu att ta lycka att stretcha sin luft och röna boja kanske synter nu. Ja, tar röna spelar synter men på 6 tar lägga sig åter. Det så tjärt att vinna bollen här med bollen och tar här faktiskt en rymlig hoa presslinje. Lukas försöker nog snäcka ner. Här så flatt inlägg mot Lukas vill skjuta borster så att han tar få ordentliga bollen borster av Vantala här. Kan ta gänga kött in vägen åtne. Nej, jag fram finna Clement här framme åtne vi i högra sida. Bara är sändning men här gott vägspel tror på 36.
Ja, imponerande värjespelare av Andreas Eriksen, en helt otroligt stinne värjespelare. Han och Ottmar Bayer tar inte nämra släppa från boy. Han har gått, han vann 2 tacklingar i träck och det klappar av för någon här nere i Ondrakon. Ja, på 36 vi här, Magnus. Undjemavren av Mivatel någon på 36 vi det. En sändning som alltså ändrar chans som en rekva i malen någon här. Ja, spurning om man var ringstater, det var ganska så ut som en fruspark. Ja, nu ett av förberedelsen förlängt, men vi såg att B36 vill lägga sig inte att man vet att NSO rönnar spela men B6 vill inte lägga sig. Tar lyckas som halta till hög presslinjen, eller myal höga presslinjen, så att har inte släppa finna Mivatlin och pressar. Det tar att göra. Det var lösningar vi att NSO-linjen nettopp till för gott till att läta att göra det. Alltså det blir förvandla mycket att läta att vara spelstyrande av Mivatlin. Ja, helt säkert. Man känner och man ska inte låta dem framom mina att inläggen sida så vi allt bättre bara och tja åttna. Nu har vi sett att det har skift så åttna och bara. Ja, bara i vänster så här släpper så short här att röna sig vid inläggen. Här Lukas invägen sten 4. Så Magnus Erland här kommer Tobias. Sel så kan ska tulja Tobias här. Magnus släpper fram vi. Erland och Orsaka Magnusson och han. Här Magnusson. Roald Visser. Karlöchen som böjner bulten inne mot malen här till Simon Rekva. Så tar man så vi kan lägga av här arm 6 när kommer på plats efter. Betwell till Clement. Ottmar hållt uppe och hjälper till här. Stäcker Ronon. Ottmar Fredriksberg som nu är kom ner i högre sida. Han och Barder som är nämnt och Janne har varit så bytt om en löta. Hej Tobias Vissar Östne åttne. Ja, tar så jutla har funnit stäven nu i vägen på 36 men här ligger en NSO här efter här. Betwell kanske. Ja, det är Betwell som tar rent i hötten samman han och Erlander men vi såg att det är bara som upp i luften och Anchen backar av dem runt av här vi 100 km man efter så bollen så kan så hända. Men efter man ser att var ungelagar som inte reast nägran och lägger i duellen av till synta sig som det är stolt och så. Ja, det skapar utanför en morgon spänning för avskåran. Inkast här till NSO och Petrol Hansen till bättre komna fötter efter så att det var vägen till chanon. Spalt ju 21 minuter här vid löchen. Står han alltså 0-0. Jag tror att spela på Clement in i brösthöjnen. Åttni här. Ja, väl spalt in till Paul Johannes. Förresten Karl Löchen visar. Karl Löchen vi har någon länkon-skåt i här. Och så det här om han var hilten här. Men nej, tar med att han spelar röntspel in i vägen. Ja, det var hilten här, men det kan också se Clement och spelare center på att har det 2 större män som rör ner bollen och Clement efter. Det är ganska väl ju så boilt igen flöjta. Men det ringte så kör från lite väl. Inkast till på 36. Här är flytta bollen in mot mine och Steinen så i här. Efter på 36. Så på Johannes ut till bar. Ja, Einar visar att Betwell släpper fram vi här Andreas så kan det bli vanta mycket Clement rönnar sig på backlinjen här Rösne 8 visar. Så ett inkast detta kunde vara en så det är trust eller chaka nu. Ja. Det är ett ordentligt trust som en så ungefär byggd upp utan att komma till helt större Malmölagan. Vi såg här ett otroligt gott Öjmansjärvik av Clement här. Han träcker på Boy Ottmar och Röns görs buskon till att avlåt. Längt inkast in i bröststegen här är Andreas uppe och stöta borstor i första ätlöva. Så får det att möjliga här än så. Jag tar stanta väl i vägen nu på 36.
Så fint inlägg här blir det stota och på mål men vad så för väl upp om här Clement Olsen. Här han kunde ganska vara synd nej varje här så väl långt ut nu. Han är en skocka hängande om han är till Ottmar som lyckas som räna pressan men vet du vad säger att så ofta i Jagden Floyd är nu ett runt att kanon inlägg från Ottna och som Clement searcher och att det är faktiskt vi ser flotchet det som Torberg gör samman. Harst inlägg och Clement söker boll och vinner bollen. Han är otroligt gott avsett och stark kropp. Han är väldigt rynkig att släppa fram med så här är rakt bollen bättre så är bollen sitt. Det är ju alltså en neckbrukt uppskrift på alltså maluppskrift tror jag så i akkurat att det är mitten Ottna och Clement. Här på Johannes så är slappna på så ett flatt inlägg. Andreas och där borta. Karl till Einar. Ottne och Barer har så på ett omatter Ottne i vänster så ju i lötne här som så Tower Thompson ut och för Tamaralda. Här som bult nu. Hur snackar man där sitta och i början nu att Berg Line spelade halvfinaler så sent som höstkvällen. Ja. Höstdagen. Ja, det är 100% av matchast. Nu tar sig någon Kajara som spelade i jar. Tar fallet där så är omlag halvfjärs minuter var Warner. Det är verkligen matchast. Men det är inte evig om att det är en matchast neck för Moira. Tja, B36 tar spalt ju 120 minuter och vi nutcher mån med en pass eller stora pass av dessen. Och en öle herran dist här så då runde ölen så till öra kunna matcha så till rockne vi kommer ner ut och så så för det ordla matchas. Det som händer nu sånas 28 minuter det är att NSOI har verkligen lagt ett etablerat trust av B6-läge. Och ta det är inte stelt så har vi Jakob Borgrop att inte fälla så långt efter. Han är ju B6-vänjare. Tog att B6 har tendens till att detta för långt efter nu och som vi tar om Janne ta kan det just vända mig. Så han vill ha flottar långt ner av vattnet efter. Så som tar ju lätt och väl 4. Nu spalt i 25 minuter här. 0-0 framväges och så tar helt stora målmöjligheter tar och jag vet inte går att sucha. Kanske en mer här på Johannes. Ja. Tanken var kanske i ordan men här var bara själva några att ta emot det. Bara var i snöfärden. Karl Löchen som ojen vinner handa bollen. Ja, det kostar så ett inkast. Lukas Sislevic släpper han fram vid Per Langård som Jens Johansson så är nu Jottbrunn och Roda Borser. Ottmar. Så på Johannes och ja, Magnus. Ja, på Johannes han helt där väl och vilja veck. Här. Ja, det gör han och det är ganska akkurat det här så stående att vi saknar en Eli Falkvart Nilsen. Så han som är han Chappe 6 som tar det snart upp. Så kan det att bli vanta mycket här China så i. Einar smäcka till. Ja, Tor Rivers nere och hej så han hej kan säga att här som Tor besöd han mal. Ja, men det är inte det går väl att B6 under truste och nu vet jag inte om det mest långt jag men en så sitter öllon och tar vinna i Smivötlen. Bedwell och Paul Johannes tar Lucas som har vunnit han kampen akkurat nu. Så B6 vi tar Atlas Ursen trusten så ska de långt ner av Ötlen. Andreas en sändning som ändrar utanför som inkast till NSOI. Men så just att NSOI har ett öliga högt trust tar i B6 till Malsparsk och tar få inte Lucas som spelar Kaira gick nu rätt och tar trust alla tojna och det är helt säkert uppe vurst väl från Gerber. Vänner känner så i. Betuel här. Han släpper till en skålstov i Steinborg. Hansen som smäcker till mot målen. Okej, han var en av de större. Han var en av de större målen och det bättre för B6 så var det inte vänstra på en 28 som var här men det var bara som är högra på inte som rönse. Vi såg att tydliga nu att det kan ju inte köpa B6 och Tor han lägger som gestor på hötter så att nata Malsparket. Tar mot täcka sig samman nu annars blir det mål länge så. Ja. Tar lägger ett öle trust akkurat nu än så fär alltså ettres ner malen någon. Tobias till Clement ja.
Särta nästan avklämmet han har bara köra an nu. Vet väl att har en god stima akkurat nu så Einar finner klämmen släpper det skott här trönt nu tar vi när Fralukar Bjärching i Malmö här var han så ivande i hand vid matchsparsen så var han väl fyrig här. Ja, han var väl fyrig och heter det bara spårning om tog. Annars ja, jag vet inte vad B6 ska göra på det nu, men ötla får inte fortsätta vid det samma. Ett måste röna på en stäck och ta luften ur och lugga som de måste ötla stäcka hela rytmen som en så i kör i på nu. Det heter bara en spårning så får de mål. Det sista av kroppsmalen och ösnen tjänar så gör någon tar köra att latina och för bollen stiller så etchat och för nöron till att kom nu skjuta jag ställ till. Ja, helt säkert. Man kan samarbeta via boxet så har det lyckats som Chiven ordentligt uppercut till B6 och tar ju också grocke på nu och tar Ryan att slå och sparska som nästa kunde. B6 nu modar lyckas som får bättre styr på vägbarsen. Farder Hansen centra stä här cha NSOI. Erland och Rösne över där honom. Tobias Vissar. Öppnar som bjöd sig fram här. Och Tobias. Ligger Rösne Betwell och Clement Chabayer in och be om bollen så en lång sändning här inne mot Clement men ja det ska inte hålla någon näv channel och struta inte chat höra men Clement droppade efter bollen och där sa han det bara öppna spelaren på sig. Spalt jag knappan halvan timme här står han alltså 0-0 och nu heter så första ferien att gå löt över så bollen och en så i halvan över annars över spelar Leon att gå löt nu på inte vi har match om bröstar match på 36 så studenter som heter bara spårning om Arne på 36 ganska kommer att rum om då är vänta gångna. Ja. Det tror jag väl att säga att en så har haft några rymliga stora chanser nu senast lötna och tar häva kontroll av bollen. Tar kunde köra bollen och ekno rätten utan att B6 förstår där och tar häva sig diagonal elvringarna och tar här skita så släpper det till chanser och han tar det överskott till helt säkert. Alltså en så gärna. Men B6 det fyllde väl vid första korser men tar vi några pressar här nu. Ojla pressar faktiskt. Och så är det som du nämnde att Jakob ganska incher att få Licha så långt fram av bollen, få det långt upp att lägga trust presslinjen långt fram. Men det är väl också något som kostar orska, alltså ta skulder upp och renna till mer för jag komma långt fram och så är det orskan att du spelar in. Ja, det kan så alltid nu vara en mittentänk. Hvis Jakob incher få där fram så näker ligger fram och näker ligger efter det så tar han blir hållen neck för störst. Am i bollen. Så tar må lukka som vidare kan du skulle till att det får längte mellan chetnar och som så nu så i elveringarna helt no nevar. Och ta händer så som händer på nu att en så släpper stäv vi 6 månader. Einar här vi bollen någon för NSOI, Paul Johannes Vissar. Så center att rommatter till Jens och Per i medvärjande. Så kommer en sändning fram och på Clement Olsen och ja Andreas sa Ivan det ut men han gav så ösnigt att hotna sparkborster här. Ja, det så jag nu. Det som så här till att Per Lankor släpper att reka fram i vötlen vid bollen och turnover, och press över och för så lagt en ja, jag såg att det öliga gå elvering fram och pombergarna och Clement att pura för att han för men det bättre för på 6 så väck Andreas hade jag bollen. Men det som B6 ska göra här är att stäcka att om en Arendal kommer så länge ner till släpper han att lägga sig elveringar så lusfarligt. Här hotna sparket teacher stort och så kommer det skott på mål. Ja, ver ganska ett petty om man för det så han också näft ut åtna och till att vänstra benen till honom till giftet. Det är öliga giftet på på skott och på inlägg. Ja. Det är helt säkert han är nu spelar jag långt men han är ganska det bästa vänstra benen nu i första kappen. Nu tar du given. Nu det är giv. Målspark till B36. Leita efter Lukas Sislevic uppe i anloppen och nu är det akkurat det som vi var inne i Jani att Lukas Sislevic ligger ju som främste med på 36 är alltså inte så nek vi och till uppbyggande fasen i Amivatlon nu kan det så ganska bli vanta mig i Chatamon. Nej. Och det här är ju också en sån lökare som han, en likla lökare som han, hej han är inte verkar över Chatam har haft Amivatlon nu han är inte till spittlist han ger själva tamonen som man kan göra.
Ja, jag tror jag väl säga. Pura samtidigt här att en Lucas har varit bättre nu. En har touchat roll eller mer alltså minne till att mottaga bollen och så fördela det härifrån. Till saknar in på nu. Han är främst med han är väl inpackar av Jens och Pers. Så han är det tropelt som främst med och har kanske inte den rännekapaciteten som krävs för att få uppspel någon China så kanske skifta här är gott. Kanske vi har någon gest fram. Men det kan du. Ja, nu släpper det ganska fram vi här på 36. Benjamin släpper sig ordentligt till skott. Här är det Roald vi ser här Ösne för är nu här Robert just här flyger på 36 så får det att få något borster NSOI. Jag kunde ta ver nu börjar det ganska lojalt så synd mer chatta men här alltså NSOI hinner B12. Ja, han minns ju syndromen att han nej bremse. Han sa väl 8 var långt färden här i högra sida. Att det kunde vara livsfarligt om man slappar hålla fram. Ja, Magnus är störst talent. Han ska snart komma till han, men han ska lösa vänja sig vid tempo och styrkan av Anna i Effodeildini och han prövar att liksom dribbla mot två men så gör han missar bollen till refs om gångant och han är nöjd att ta för sparskar för Lie. Så att som du säger 8 var färd strokes. Men står man på en arren är det B36 det var i all uppe och hade en goda mål. Hej Benjamin ser Roald utanför så det kunde vara rättliga farligt. Kunde lägga bollen skrotta ut. Einar Jack vi frusparske för en så här var långt fram mot Clement han får inte skåta bollen så istället här ut till 8. Så han släpper fram vi här så kommer han in och likla stöva. Jag släpper ut från tillbakalinjerna. Så är det vanda Mitch här Tower Thompson. Paul Johannes spjälte här var han. Ja, han är välkommen upp av Paul Johannes och väl tidjat hörre men och det har gått av 8 att han ger sig kroppsvintnar. Han minner mig ofta om Sean Arjen Robben. Så han fer här i högra bord och ger sig fintnar och kommer till backlin och lägger så bollen i fyra till att det som ofta vantar av 8 till det att han sträcker ut från och så lyckas som snurrar han in i vänstra böjen. Men här lägger han bollen till högra böjen och har funnit inlägg. Är du i hotnatöken om bollen här ute Paul Johannes och Andreas Eriksen ända så vi har någon inkastet till på 36 vi här. Men det här presset vi tåsar igen som Martin en touch noter som är NSO i sätta Ötland till lika som Dona och pickar lite center nu på 6 vi har lika som brukt alla lite på inkast och på malspörsk och lika som finns center mer roa. Sen jag luft ur ballonerna i en löt och i Ötland förron 35 minuter spalter här i 4 halvlek så står han 0-0. Och ja, på 6 så mäkna flott spel och kanske lutsinter långt fram av Ötlen. Annars är det så i City att det mesta nu senaste lötna. Så är det Lukas. Letar efter Christian. För så ett frusparsk. Ja, det är Sinter. Då ser man bara vi Ken Fagerberg. Kan det vara Sinter på samma mat. Spel till Lukas och vita så om han kan sträcka näkrar och passa. Ja. Lukas hever så öliga nekva dikter. Nu är han väl utanför vi skia i flera veckor och nu är han vet och han kan det här. Alltså han är så krusstärsk och han får bollen till under kontroll och så som du säger så kan han lyckas som få en fruspark eller boja till Villagaren komma ner. Heter han stöva som B6 satsar sig på heter fruspark. Ja, det säger smätar ju till flera på 6 där kommer vi in i andra Roald och vi en fin fruspark. Här är Ottmar Ferro kommer vi men tar få så roda borster här NSOI och så ja var Andreas Eriksson ensam att vi Clement men vinner så bollen. Christian Morrison släpper fram vi. Letar efter jag vet inte kvar ju i brottsstöden och här var Anchen kommer så långt fram som han kan skatta i dörra vägen. Det var han får en bra stickning fram till Lukas eller Benjamin men som inte lakar som skulle men väl vunnit av Christian här. Jens Johansson till Per Langgaard. Line teachas det vara samt om akkurat nu att vi kan gott lycka ta luften ur och löte och lycka följa kan annan efter vita kvar vi skulle lägga truste. Är så det är så lyckas så att det är längre bollar rätt fram och det är fram till Paul Johannes och Clement som vinner bollen och så är det klar på nästa boll. Det är lyckas som en uppskrift till NSOI. Det är inte Näckberg som klarar att matcha Torboar i luften, alltså Clement och Paul Johannes. Paul Johannes vi bollen någon här finner Einar. Efter här av flöjde på 36 varron. Släpper sig över bollen så att han kan släppa fram vi här ute i synen. Leita efter Clement här går Andreas Borster.
taktikarna tar bröla i sjönäck vackra nu i den förra. Nej, det är bara lov och de i Västnon ja. Per till Betwell till Karl. Och så efter en diagonalsändning ner mot Barder som nu är i vinst så akkurat nu. Vi så där tämar alltid jag bollen. Så skiftar Nick för Clement och nej Barder och Åtne. Ja, då skiftar Nick och det är lika som korsut. Ta i 8 här i högre så kan man vänta en träsch in efter och ha ett innashow inlägg eller skott och det ser man vi bara och så övrigt så är det ett inlägg tar smäcken för det. Och det är sjönande man har ett ordentligt target där. Det är Torbayer, Paul Johannes och Clement särskilt man skjuter rätt. Tobias, vet du så Olsen vi balt någon här över 8 vissar. Färran här så är Tobias vi en ivlapp visst ska vara ja. Jag kommer här. Väl in mot mål men jag tror inte tar stora troplagarna. Tor Thomsen han hejar ut Iva samt Malmsparsk igen men annars är han stäj i hampliga väl. Han är stäj öliga väl. Han teach allt det som man ska han har öliga Donald Malmöver. Och han räcker längt och tar det som man ska allt. Det är till utsparkschankte som han inte alltid räcker men annars är han en trycker attaskans. Ingen om det. Det som så på nu till att han tar fram också harst in Lucas så det lukar som very etchende i faktiskt att Arne Lucas spelar det very luggar spelar harst in och där vidare det är en luggar som kan göra några och vi alltså 4-6 rätt vi och två spelar man också harst igen. Han ska tämjas. Ja, han vill inte tamter men man kan alltid göra så att han får rätt och så gör men han spelar oss när själv så. Betwell här klarar att halta Roald borste från bollen någon så kunde där komma att stäa här till en goda stöv och NSOI 8 Fredriksberg. Och Ottmar Ferro över där Ottmar Glojer och fint inlägg och Andreas Eriksen är just där borste. Röna spekliga att ändurskapa ett här truste emot på 36 mål någon NSOI. Inkast i högra bordet här. Tobias för att tacka. En så ibland som Höjland finger har trutcha man satt ju och han sa efter Lucas som ständer ensam atlet. Här kom alla Barder Hansen very Melbourne som lägger NSOI och 8 sicken en firing guys nu. Ja, en Pogba firing. Men ja, nu skorar då så och då fick att länka inkastet som då Nekopa och då det här var Berge Clement och Paul Johannes i främre öchen och slita bollen vojare och det är just det som händer. Bollen vill slita vojare i axlar öchen och här är bara första med av bollen. Att det är en vill nästan säga en gammal uppskrift som Rickard att då har fallet till det och det häver NSOI. Barder Hansen är rätt och stär rätt och toy lägger alltså NSOI och 8 här vid löchen. 41 minuter spalter och 8-0 till Heimalie. Så det här antar skulle smuja med en Jadnir höjt NSOI tar vi switch point nu fruspark till B36. Det hade ju pura uppe på det att det är 8-0 till NSOI. Det är tar som har varit naskar här i 2 minuter som är färdiga för att hålla inte. Ta så om Tor Thomsen upp 16 mål och Johannes som en räckvidd alltså vi har kört lite möjliga för att se när de är i showen och det är svårt att veta chans just. Nej, det är svårt. Han har faktiskt haft öliga lydiga just. Det har varit onkel Henrikas skott men som inte som har pur överlevt och han har kommit ut och pilkat det allra mesta nyer. Han är annars en ordentlig brander så att de gör. Han har spelat väl och en god Malmö då det var. 2 goda Malmö av Ötland där. Och Torvek inte just vid målet. Nej, alltså 8-0 till NSOI här. 30 minuter efter i förra halvlek. Tobias vid inkast här. Kanske som ordentligt för tämar alla bollen någon Barder till Paul Johannes. Så Roald då ska bryta stäv i här som Ottmar finner Andreas och så jag tar böjna vid en klarare NSOI. Tar halta fram vid när trust någon. Tar för inte slappa av i hela lusten. Nej, vi såg att det är Paul Johannes och 2 minuter när först i Magnus och så gör han med Roald och han vinner boar och han spelar harst. Alltså Paul Johannes är en öliga tunga med att dansa vi. Vinner han efter en boll till Paul Johannes men så på 6-3 Erlander.
Försöka gestur värta. Christian. Har vi gest vid sig. Lukas. Och vet om han klarar att skapa några här. Släpp till backlinjerna. Det är inte ordentligt. Här har Christian vid sig. Christian Morrison. Ja, tror skulle lukka på efter rätta lösning att sända bollen in fyra. Kanske att det kan bli ett hotnarspark här. Ta vid det. Hotnarspark till B36. Om inte det första, ja men så kanske att nästa. Så heter tar av inte värde i nekvon dejpalstövon uppe i NSO i halvån. Men här kommer så en. Det kan köpa farligt. Ja, det kan bli farligt. Här är en större män som tar kvar fram i. Ottmar, Andreas, Gester och är. Ottmar kommer vi fram i Ötlenfördon. Roaldor vi hotnarspark här. Kommer väl in mot det. Här vill så rulla borster i första i Atleve. Och så Magnus. Vinner inte bollen i brösta i någon B36 så gärna rulla borster att nu. Ja, och kanske nej och pressa eller skumta Charlie Roaldi Jakobsen här. Inte tror att som en räckva kommer ut efter här som bollen. Nej, att det precis det var Lucas som runt och sände nu inte så här tar sammanspel med Lucas och Christian som är rymliga väl ettna fick att hotnarspark på skjort och jag saknar kanske att sända morgon att Det är ganska det är en mat att Lucas som lärde ju värjorna en så ju pröva att man lärde värjorna upp om Lucas och Christian kunde få sin sammanspel i mitten. Här hinner ända någon alltså en SOU som fär efter här. Bara efter att göra tvåfaldigt matchskytt bara Hansen. Ja, klappar rösning ut i Sojuna. Det var fint inlägg från Otna Fredriksberg. Efter det här ett framåtskrärande inlägg och bara röjner att komma upp till bollen. Men rakt han körde. Det var inte man rakt han nackan eller rytchen eller vad det var. Men efter det här fantastiskt inlägg från Otna. Och ja, en så är neckfarligare. Så jag akkurat som det är. Ja, för jag håller alltså tar 45 minuter är då färdig nu. Och han lägger 1 minut att säga att Peter Reiners domare. Så det är inte så långt så för att hålla hålla här. Spurning ner om på 6 vi klarar att jauna Arjen. Lukas och det så innan och så letar där efter Benjamin här framme. Roaldor i stegen. Fortsätter Tamar allt av bollen någon. Så finner då Lukas Islevic kan han släppa till skott. Nej. Så är som Rönnagera en senaste varje flatchi är loft. Han är alltså rängstator här Otne Fredriksberg. Ja, linjevägen Iva är stickje. Nej, men jag hade ja, det är Vesperna eller Asgården var ödel för en avsamt vi har sånt. Det är ganska väl med att det var. Att det är alltså jag ser att Mivötlen tja NSO vinna atlar närtist. Paul Johannes har inte tappat ögon närtist det. Alltså först jag gör det där på luften. Tar lugga som tar det för tuncher och stärker. På sex det maktar shortly. Nej, och här flyttar han så till halvleik, så halvleikstövande i distan här 8-0 till NSO i pura uppbordet som vi har nämnt flera ferier. Och till släcka och huxande att NSO kan hålla fram vid målskjutningen om på 6 vi finner det av att stäcka dömon. Och du nämnde att Paul Johannes Justinsen vinner atlar närtast när Amivatlen och här är det att det är vi Eli Falkvart. Alltså att man häver en Magnus Holm Jakobsen en unga man inne och spelar. Alltså en Eli Falkvart är kanske bättre klara att ge Paul Johannes mer kamp till strejken om man som man säger. Ja, är det pura samtidigt. Jag har bara gott att bära Magnus. Han akkurat vill säga han har och ett kämpetalent och i B6 men han spelar alltså mot det starkaste mannen i förska kappet övervärn Amivatlen och det är inte nämnt att här i Ronavik att spela över av en Paul Johannes och så är det bättre lösning som ligger här och färballarna är för dåliga samman vid Karl och det är en så som är vunnit Amivatlen och efter samma så får där storspel någon komma väl till så när får några grivlapp och neckvinlägg tar är farliga flöjre färnar men för 6 det häver när de inte haft. Det har haft Benjamin Heyer skott vid så innan och så också lite jag tror att det kommer några stöver och Roaldor runt sig så nej det är fullt upp på bordet. Vi är över nära 2-0 en 8-8.
Och så var det spännande så tjocka och i sättna hålla inte ett som en spänningsfaktor som är utanför ner till hur lunch på 60 var ungefär orska till att som vi tar en flyer färger tar spalt ju nutch mot 11 också lunch mot i HP så sent som höstdagen tantisten sitter och vi var framvis och i benen och därför kanske så just i sättna hålla inte och ta kan NSOI ju så att det gör så allt att istället. Ja, det är så jag stått till Jacobbanan samt här i Holland och så jag kostar för vera. Ta ivis ju att man gör det ösnen mellan HP på 6 vi stäppa kapis och så det att det blev 2 till HP att nu var HP halva där ja. Men på 6 det rustest och till det går i fotbollen vi vet inte och men efter öllna döma och skulle se ut från att som vi där ser så vart det så för att störa då och tar för ösnen att lägga öl trusta. Är samtidigt här snackar vi ut trusch halv minuter så öjet Amerikas Janekvon på 6 var att för en bättre än så det då spaltar som du säger nutch i möter 11 och men så spalt i en vanlig andest och var väl framför och ganska hade inte förnägen att lägga såna kvar ja det har varit spännande. Ja, för vi kunde vet så inte veta mer om för en 17 håller för igång och det var alltså om en löte men vi får östan hålla vi var klara vid 17 håller om några minuter.
Så för att vara klart till 17 halvlek här i dysten i mitten NSOI och B36. Linje har varit ute och kvitse och ganska just här justeringar. Det tar så om här brötingar till incha till 17 halvlek. Halvleksstavan alltså 8-0 till NSOI. En väl uppborren Larsla som tar vunnit sig tar i 5 minuter var efter av 4 halvlek på Hansen. Shade till enaste målet som här till kommer så men vi tar så syns om det är vi får till halvleks att ha pura uppborren Larsla till en så spårning knäsjö om B36 klarar att vänta gången här i 17 halvlek. Ja, det är så spårningen eller om en så blir vi halta det som speedar ner och pressa B36 bort som tar gjort det stora parter av för halvlek. Det ser inte ut till Ungen Brighting alene alltså jag till och det som B6 ska räna det är att halta press rymligt högt så att NSO inte släpper utarna att lägga inlägg och få spela köra. Det som man särskilt lägger mest till Mivötlen NSO som har dominera Mivötlen B6 det tar alla som ordentligt har vunnit alla närdesnar och finns ju nekva chanser på Damadan. Vi har spelat bollen under barn och haft rymligt gå inlägg särskilt från 8 och bara. Här alltså spelet tycker upp efter här i 17 halvlek. Åtne Fredriksberg som bollar bollen igen efter Röjner finna klämmet. Inkast här till NSOI som man gör. Och en trender check shoulder som för att ta det här inkastet. Walter och Johannes så jag har tagit någon handa bollen där vi 6 var nu först i Atlo. Det är Langård som där borster. Ja, inkast till B36 hem. Ja, och det är här som så att tar gestur efter bollen och pressar Lucas Malman och så vinner det inkast högt upp i vattnet Lucas som det gör nu och det tar rätt lastren att gänga efter. Spårningen är hur så långt mäknar B6 att spela vi rymliga hög presse. Lite spel att de får en lång nian på hända matan vid inkaston. Här är ett nytt av Slandon. Bjarne Pedersen tvåte bollen i brottstegen. Här är Charles Näkar att studan in släpper ferast nog så längt var en som rekryterar. Ja, det här är just samma uppskrift som NSO fick måljobba. Ett längt inkast är ur högre så bollen för snitt av Hesfyr av Ottmar och men ja, man kan säga luckat över för NSO så var det Ungen B6 som fyllde upp. Slappa ferast ensamatlen också längt här som bollen. Johannes vinner ännu en dista med vattnon så släpper på 6 att kanske röna sig här. Benjamin och Christian. Östnen Lukas vill säga åttne som kommer väl efter och pilka bollen av honom här. Efter här så jag vet att NSO gärna alltså Amivatlon tar näster och tar vinna alla flesta bollarna. Ja, ser det stärska Amivatl. Här är Karl ligger som en sexare Betuel ganska som en 8-are och Röjkar och Paul Johannes ser alla möjliga ställen. Ganska vid korsningen som han touchar han kommer fram i fältet men alla ligger han här mitt av vattnet och teker ner till snar. Stropel Mivatl att spela med åter och så att de skjuter kantar och i öppna och i ja bara spela in men så där klämmet mitt för så. Ja, en vanta mig till sammansättning chatta mot att ha en styrke närm Ötlund plossen. En så. Andreas. Ja, nu nämner vi bara att offensiva krafterna och fram i Ötlund men alltså värjan översteg fram Urval och en Tobias och Einar Rösne spelar otroligt väl av backen och så Miverna tar sig av dem igen som känner kan annan väl och spelar väl och Malmö är alltid oss upp på det. Vi säger att Arndisten är att att detta är bästa Leo i första kappen just nu. Ja.
rösning av 8 och i häsom dessnon NSOI alltså 8-0. Målet kom stort 4 halvlek till Barer Hansen lägger NSOI framom. Nu alltså spalt i 3,5 minuter av 17 halvlek. Bjarne Byron bulten ut ja Batchnon tar vi spalt in ja i midvägen i stegen final av Benjamin här och Christian som vinner närdesten vid Karl Löchen så kan då kända Lukas att stäva i Högsborg här. Här Jens Johansson i Brausar. Så är fläcksändningen här och här Jaunar B36. 8-8. Ett fram ur väl spalt allop. Atlanvägen helt att från jag ignorerar och i västra borre spelar bollen runt till Tauror. Det som är att nämna och uppspel men tumcha bra det det så jag får inte lossa det här och så äcklar jag men det som hände det är bollen över spalter till Roald. Einar av vänstra backen och så satsar nian av backen nian av Bjartna men Roald spelar för boy. Spelar bollen igen till Christian och får så sett fram till och Lukas kommer så här genom framurgång flöten inlägg och Erlendor vänstra backaren är kommer för fram och till stolt så att ta lägga såna kvar offensiv att backa faktiskt bara backarna för fram i. Och detta lägger ösning och tror startar NSOI alltså nu ska ta ju upp efter 8-8 nu. Fingwich målscoraren vi var det Benjamin som sätter han in. Det var Erlender. Ja, Erlender Magnusson och Shagaya. Och 8-8 alltså 5 minuter spalter av 17 halvlek. Faktiskt skorar Erlender östning med hoppe nu höstdagen och tar ur samma stöv här han kommer fram. Så det är viktigt som man backar att ta häsa medrarna fram och stanna klar där bollen kommer fyra. Här kommer han in för NSOI så kommer det smäcka till mot mål. Och bort fram vid Hitcha Tobias som alltså bultrar till Tauror Charles och gav ut till att ha aldrig då att han får fram vid mål. Det som hände var nu det är ett goff för fotbollseja jag att ägla att är näkva goda takter och det är bara gott för desten att B36 skorar. Ja, och så tror jag att spelar alltså gånger 4 nya uppe på 6:30 i lötene NSOI som röner att lägga ett motstånd här. Clement. Över Einar vissar här. Fådar pilkan väl av någon Altmar Ferros där. Hever Schöne kommer möjliga framåt till Västland. Här är Lukas, här är Ösne Christian och så röner där kommer vi fram och i vinster så i Ösne Altmar och Christian sammanspel här. Röna där i vänstra borre. Erlendor och tar. Ja, så frusparsk här till NSOI. Jag rockar nästan vid att Jaguar Borger haft en där Braveheart till här inne. Det är ett fullständiga hemskiftlig som kom in av Vättlen. Vi såg att det att Ottmar vinner bollen i Eknoretchen och ser det bara färre av framåter och så färra 6 män och i allop. Här till stort läggat. Jag tar färra i för ett mål och hon tar halta sig åter i lötne Bergline Röna. Ja, Einar som kanske fick en utland snottar ett lavöna igen bara få ett frusparsk tävla så inte hesa för. Så kan det gänga hinvägen här Roaltor. Ja, Lukas och Jens och hotna tökon. Ja, så det var sant. Akkurat det som vi såg Lukas efter bulten att man är som räkva och provar att och så fär till då så ett inkast. Och så ett inlägg här. Fådar så rota borster i första ätlöv i ötlen förrund. Så rennar där 8-6 Bjartni här vid bulten. Lukas ligger utanför brottstagen. Här är Charles Näkar att ta emot här inne. Och tar det här främste med han ligger sin utanför nu. Ja. Nu tog sig att de hade inlägg. Det hade inlägg var ganska osobelagt och helt smäckande för det här. Men bara till att Bjartni kommer fram vid stolar och ponter och så att Lukas sprintar efter bollen och Lukas som gesture nu. Har lägga pressa alla stanna och det är inte det samma läs som så för alla. Jag ser det efter spårningen. Hur så långt mäknar på 6 att halta detta trust. Ja, det var nämligen spännande att sucha om tar klara hetta lunch att säga att vi har tagit om att här är sitta 120 minuter i början från hösten. Här tar vi stora målspalt och i minnelota alltså 2 mats färdig av någon en HP.
Här till har det så helt i 3,5 minuter. Står han alltså 8-8 här i mitten NSOI och B36. Erlend Magnusson jauna ju för Lutlar Löt och Sojan. För han kör att hamra allt bort någon här Benjamin så kan NSOI just där in för hinvägen. Ja. Räcker långt frasar Paul Johannes. Nytt inkast här Bjarne till Christian. Väl spalt till Benjamin och åter till Christian och så får då Lukas vi Ösne. Erlander Östen töker i vänstra bordet för bollen här och så är Jester som liksom byr om man långt framme. Ottmar. Så en stäckning här till Benjamin Heinsen här monte väl vanta mycket Jens Johansson till Orvachen och i Brosteinen. Nu så jag vet att han vattlen och vi såg att ta jag så styckningen fettler så är Bäje Erlander som vänsterback klar framvid och Bjarne Ösne klar framvid. Vi såg att alla männen det är som vi snackar om totalfotboll det är alla är i alla positioner så skiftar vi och det värsta stolt där så att män tar räddningarna och i köknen får fram. Här att vänta mycket inlägg in mot på 60 mål någon Tor Thompson till Stinner och kommer ut och Bjärkar. Sen han fram emot Benjamin han släpper fram vid Jens. För han har sett han är Ösne. Ja, tar Gerdan. Så släpper alla med till skott här Benjamin Heinsen som räcker för ner Bjärkar. Fantastiska välgörst av Benjamin. En lång sändning ser han tema bollen vid man i Richmond. Sätter färra och släpper fram vid. Hej han kanske väl lite sen det måste upp ner över så skulle han kanske nu kanske illa börja säga så men han är kunnat då till att Jens för ner en tackling och spårningen är som man är innanför eller inte men väljer att ta touren fram och smäcka till och att han fram ur väl just av Benjamin. Hotna spark här till B36. Tar Lejanek för ju i lötene tar Kuito. Det är nog så stort inlägg som bäst kommer till Fremrostång. Här ständer bäranden så här och färre skudda borster. Så är det att vi här Christian. Ett nytt inkast här till B36. Det är nog Bjarne som ska ut att täga det. Bjarne kastar längt och vi såg att Ottmar är värne som position som Janne tar vannbollen. Och vi såg att Paul Johannes stäcker han och Einar lägger framför till stora men nu området på 6 det var klar att han vill. Så bäst bara för snitt av. Ja, han kommer att för en högt in där och släpper sin lånker. Så tar Ungen orkar för Tamaraldon så kan Otto Fredriksberg för hinvägen och han dår att renna kött. Blir Ösne efter. Ja, här blir han så stäcka över näka härlig att det kostar så ett golfkors och fruspark. Ja, det är det som ofta är nöjt att göra. Spelat för han hade han var golfkors för det men hade nöjt att gå så att kunna stäcka åtna. Nu har åtna kommit några längt ut Sojna och jag ganska rymlig ofarlig där ute men alla ska stänkas och som han alltså efter det som är efter att det någon. Malskytten kör på 6:30 Erlander Magnusson. Fruspark till NSOI här. Lukas som rotar borster. Rawaldor finner Christian. Det har något ögon vi Karl Lötchen om handbollen och Färösen till du ska säga ett fruspark. Magnus till Andreas. Vi såg att det är så Lukas som häver inte det samma hua press som det hade för Löt så jag nu och i förra halvlek. Och Lukas som träcks lite sen till Bjärkar. Det var ganska en Mial plus presslinje. Här Montliani har då får upp och runt i etta. Och Stottla så att B6 det spelar Ryan att börja vi att spela. Schalt om där under trust. Men är det där rätta av NSOI att göra nu? Skulle ta spela lagt ut en högre presslinje för att skapa ett måltrust? Nu men ju hinvägen alltså nu ligger där ölja köpt och men det är ett ölja väl lite högt igen men NSOI B6 för Lukas som spelar Kaira nu som då inte vinner för alla så släpper ju samma månaden så. Nej och vi såg att det hur väl där spelar nu Magnus nu han alla kom för trilla bollen att fram och Lukas kommer inte långt efter bollen och det så där vi känner B6 från underfärden Aron och det verkar som att den så ju väl boja och det kan vara uppe i vårt väl att ha 6 sin lång rätt. Nu får jag så jag vet vad händer om en så vinner bollen om det kontroll upp. Ja. Det var då sats på möje kanske i hinner levne. B36 vi här Rawaldor Jakobsen
Finner Benjamin. Det är snabbt Bjartna Vissar här, Rösni Einar och Karl Löchen. Så Paul Johannes. Här tar Erlend Magnusson efter kommer högt nian att hjälpa till. Lukas Roaldor Jabi i bollen så det här man kan släppa skottstöve och snittar han väl inom här men han är längst att linjevägen helt flatt ju av loftet så här är det frispark men väl funnit. Ja, det är det bästa låtet han B36 vid dessnon. Och det är otroligt stort så jag alltså faktiskt det outskrivable här i förskon fotboll att bästa dåligt från Erlend Magnusson hur så väl han klarar sig. Ordentligt stort lite han renner fram först all upp och bjöd sig till och är ganska en av farligaste med den B36 jag kan nog. Jag gör en urskiftning till Gestor på som ser utlöp utan att jag ser några nummeren. Ja, han ska utlöp för den här en vattsåpa. Ja, jag tar vidare Stein Bjarne Petersen som kommer ut. Gestor skulle bara ha vatt. Bjarne Petersen för ut. Och så är det spårningen om att det är Philip Lund eller kvar att det är Gittel Samuelsen kanske. Gittel Samuelsen som kommer in. Och det är så en taktisk sprayting som då gör att Benjamin Heinsen för att högra back och Gittel spelar så kanten någon area av Einar. Frusparske teacher här till NS. Oj. Så Benjamin som nu är batchen någon här i högre söju till B36 snär så här. Foil meeting här, eller foil sending till Adamon. Så det är så i hit här till Jens. Här är Einar Vissar på där. Jag tar lite att öliga högt trust nu på 36. Tar vi att truster i botten här Rona och Skingar. Ja, tar det Jarver på 6. Då får han igen och färra vi en och två man och välja för in för att vinna bollen. Roaldor finner Erlend i vinstra sida. Det är Just Vissar Ösne. Här för Just bollen. Ja, så en fotor 4 som Jever på 36 att Hotnansparsk. Jag har sagt av vår heter ett hemskift på 6 som kommer in och tar färdigt i section och stottla sucha att i halvårs nu jag vet vilka som tar sig att det kan ända halka det på 6 och så och nu står han åt och på 6 det lukas så sidor att då så Hotnansparsk. Det är nämligen i vänstra borg här på 36 som är väl en 4 men Paul Johannes Gaur som man vi hade någon stora borstar. Så är vi klar rota borstar och så ligger han med och texar till anlite Peter Reiners till så inte vill så komma. Får då rota borstar NSO till spårningen. Här vill domaren så att stäcka. Jag bara sen ungefär nu till inkast. Ja, det var faktiskt en rymlig särlig stöva. Det är texar till anlite och vi vet att ta är hötte till Galway så ska domaren flytta. Att för en 8 år så gärna hött någon. Hvis man finner slä så ska domaren flytta och det gör han inte här. Peter Riste bara uppe att och det var faktiskt en så gör som sparskar i bar i hött så det är very awkward om 6 skårar på hästa stövna. Här så ett inkast som ändrar ute till Malsparsk till NSOI. Och bara ja, till Peter komna fötter efter så ut till det här var det fint. Annars jag lyckas säga att han unge Mavren Gittle som kom in, han är en rättliga shoutelagare. Hever spalt vi nekvi och Archan och Nasbestalten så då finns några minuter bästa linjen snö och är faktiskt hur rättliga några affär så det är kanske förstått att säga han med Einar. Det ja, nu kommer vi veta vad händer i Hinomborg någon. Här kommer Tobias väl ut och så kan det gänga kört till vägen. 8 Fredriksberg. Över Tobias Vissar för bollen här. Så ett inlägg. Ja, här nådar så kom på plats på 36 och det kostar så ett Hotnansparsk till NSOI. Nu är det lördag som vi då ser NSOI så är ordentligt framför på 36 mål nu. Ja, det är det. Här vundar bollen på en omställning. Kan ganska bästa detaljen där säger det någon det är ett 3-4 dubbelt bandspel här mitt av bollen och så är det inte någon neighbor där sända sändningarna över i vänstra bord och NSOI bryter så. Hotnansparsk här. Taurer för ordentligt hemma allt bollen. Ja, här vinner han så i och Atlovo.
Atla kan ska sända Gitla Samuelsen av sted här. Per Langgaard. En fullsändning här fram emot Ottna och ut till inkast till B36. Röjner släppa sig Atlan vägen fram vid så linjen här. Det gör han ösning i stora mån. Så missar då så bollen. Som en räckvidd och i mål någon. Jens till Einar. Åter till Jens. Tar halda fram vet du hur att trus någon B36 pressa väglagarna träna så ut här tar här bollen. Det var ju ofta rycka till att ta sändningarna som ska komma ur vägen men här blir ta pressa och ganska onöjbar av det samma. Ja, och akkurat ja, det passar som du säger, men akkurat nu får 35 minuter i farner och nu ligger han första med över och över ett landa Andreas vi. Kontinuerar en liten feber ett eller en kramp i ett landa. Och det kommer alltså inte ovanta. Nej, det är akkurat det. Och det var hela tiden vi tog så om ta i ja, snär sista halva timmen kanske då kännas 20 minuter. Spurningen är hur så väl på 6 år orska nu. Ja, det ser ut att America är så klar han här ute om det är Peter eller kvar det är. Det är inte Christian spelar lunch att han spaltar en herrandist hösten och så att det nu så ja. Det är med så tydna vi tar som tror jag 40 minuter men att det är för mestast. Gestor på Sondam för öppna sig ett inkast. Och här kommer så en utskiftning och till er alltså som inte ovanta AP36 linon och till er akkurat Christian Restorff Mortsen som för ut. Och in i hans sted Peter Petersen. Tower. Att det då något som noterat där som. Ja. Att det är så han George klarar men Peter det är en väldigt spännande lagare. Han har spalt näka i Effodeildin har skått i Oxmalösne. Han är faktiskt rättligt donalig tekniskt och skjuter rösne och han är nästan fräcklaga som ska till så spännande att se som han kommer att göra omkring mål. Ja, först i att vi att ja missat några skott ur skyn i här. Rönna varvat att trösta på 6:30. Lukas finner Just och så en highflukt där från honom men så är det för ja, kvickar som kvartren nu och färre till Jamal till här som bollen. Ja. B6 då vinner bollen huvudbollen kommer och tar färra till stall Berge Clement och Ottmar stövne på en arren och Ottmar vann så till duellerna som han gjorde på nu. Det är visst stort. Det är manfolkadystur. Det må man säga. Petersen bäggest för bollen någon här vinner så ösny ett fruspark. Rolde Jakobsen vid bollen. Magnus ut i bordet till Erland. Lukas Sislevic så han kommer rättliga neck långt efter här i 17 håller inte ligger och Amiva till någon nu och arbetar. Röjnat att sända Just av sted här. Ottmar in till Roald och Mine så det om han klarar att skapa näka här. Hever Benjamin Vissara Batchnon, Benjamin Heinsen hever Batchnon. Bara efter han. Och Roald och ja, det var akkurat en skålstå att lansara men en ja, Karl Lötjen som väntar om en bärtje blockerar jag. Legend fräckt här till släpper tar till skott. Han nästan sin han lägger han väl här till väl Bjarne som mot kontroll Erland efter. Ja, det så det var väldigt fräckt och gospel. Vi snackar om Mivötlen känner så i förhållandet hur gott tag där hade jag på 6 men nu Tejas där som tillika som vänt i hållne. Magnus har nekva boltar som han står och spelar bollen åter fram och vi såg just det att en så gärna vipa sent vi armen någon och vi vet ju alla att det skulle göra. På 60 vi efter öliga högt. Vi såg en Roald som äldrar upp och en Lukas som äldrar upp till visla såtla så han. Då lägger neck för dagen och det ser gott ut. Ja, det ser spännande ut nu åt Fredriksberg och vi alla uppstår vi här. Röjna släppa till nu står vi här. Han kan lägga bollen in 4 allra helst. Finns på Johannes så han 4. Så 8 efter för jag möjligar häveran till
Det var så ett inlägg här i ranchen viläggare till honom. Som en av Sönderjack förklarar vinna andra bulten. Ja, det gör han så. Släpper backlinjerna. Jag har känt att det är åter och fram, men här är kört att det manglar det sista tjejen, så gör någon näka nu, men det var bara det sista. Släpper där fram vi här, Åtne Fredriksberg. Okej, det kanske. Ja, man röjner. Ja. Ja, det är vårt Åtne sina dikter. Han ständer lunch vid vattnet och gör sån tunnel vid Erlend, och jag såg att Erlend han ärgar sig. Och Åtne röjner sig så vid vinstra böjnen och så smäcker han i långra hjörn, men Böltsen fer fram vid. Han lägger som Åtne, han hever X-faktor. Och kan något ting. Han kan knappt lära sig här otroligt uttinchen nämligen. 20 minuter efter att spela över ner Disney stan alltså 8-8 mellan NSOI och B36. Barur Hansen lei hemaliga 8 stort för i halvlek och tulja har sett när halvlek var det så Erlend Magnusson som jauna i för gesterna uppe 36. Och Lukas kom till bättre än fötter efter här. Ja, efter det här vi såg att ofta att i duellen är vi Lukas så Lukas som spelar NS och inte på något med så för han syns Harley och igen och men det var ett Lukas så snitt av. Så ränner där efter Lukas. Han släpper till backlinjerna här. Janish ordentliga. Så kommer ett flatt inlägg. Här var Berge, ja, Gittle och Peter och här var Flöjre och Boje här inne. Balchen slapp så affärast. Ja, långkrent har Atla. Jag såg jag nu att B6 du valde att lucka av till det malspars. Då skippte den färra nian efter NSOI och det hade vi inte då att säga i Hållöjsen. Och Andreas och Ottmar öliga ständer med i världen och men det är inte så Clement finns ju några på remontel där som han är i förra halvlek och som Luis Paul Johannes är lugga som Delaware Center. Ja, det tror jag lugga som Tamptan och Luis Center då. Sända där Peter av stan här som räcker för att väl ut. Åtne Fredriksberg. Jag hade visst klart att skifta ut en så i någon som det ser ut. Paul Johannes ser ram i vattnet vid vattnet. Det är en av oss här. Jens. Jag tror en nej sändning ur en så i vägen. Det är tar det syns öskimlar ösnen så frustrationer som börjar suchas och ösnen en så i linan. Det var säkert det Atla. Nej, det är säkert det Atla. Det har hade fullständiga temar halda Disney och i förra halvlek men jag har sagt det så ofta att B6 är ordentlig hemskift i ordnallet och har ordentlig att trust NSOI Atlastan jag vet någon. Det är inte så lätt att lite boja den här färra efter sektionen och nu gör det såna skifting. Det gör där Barur Hansen kommer ut och in i Hansara stä är det nog Jan Benjaminsen här nummer 16. Ja. Jan Benjaminsen. Ösne en onkel lökare till NSOI som kommer av vattnet nu för målskyttan Bar Hansen. Jan Ösne en som drar skjuta mål. Det har vi sett. Ja, det håller säkert han det är länge sedan han sköt 2 mål och Lukas som vände det snart han blev inskifter och han tog väl och en onkel lovande lökare som ja, har störst talent. Han har tagit tar har han talent här vid Löchen. 36 vi här Ottmar till Andreas som är inne. Roald. Runt där sända Jetline. Nej, tar vi Peter Fist. Benjamin som vinner bollen och så kan det gå skjuta in vägen. Ja, Benjaminsen. Akkurat kom in pura fruskboen. Paul Johannes. Betuel och så Atla sända långt ut här han finns ja Tobias var det kanske som var kommer vi och någon här men ett nästan inte ordentligt sändningen här. Ett gott kvarter efter att spela av vanliga löktöjn här. Står han alltså 8-8. Och så Jan Benjaminsen. Till Clement. Och Einar. Och Marfero kommer ja, till bättre för B36 för på plats här men alltså har han spark nu. Ja, nu har han spark och det vet jag det är då farligare på men
stövan på framan undan till att Jan finns här plats här i mitten och värspalt vågar och Einar Röns skott. Ja, det var gott av Jan att finna det rum och lyckas rädda sig från Jan. Men så gör vi att. Ja, och nu har jag så ett hotnarspark. Spårning nämnt skapa några fyrdar. Karl Löchen till Röjar att ta hotnarspark ur vinstra bordet. Ja, beläkt och högt inlägg. Vet väl, ja, så Einar, men det är inte ordentligt, nästan inte kallat ett väldigt skåd. Ja, det är öliga beläkt och efter rötset. Man vill en annan mening vi har sån här om man ska kanske satsa på annan boll än det nere att om Paul Johannes och Klemmen skulle lyckas som Röna skalla bollen ner för fötterna att han nästa. Det var inte chackat. Jag tar vilja. Han lägger bollen bara efter rötset. Ja, så öliga kontrollera ut och inlägg någon beläkt och en hög boa att till hattar och stopp. Här på 36 för vi bollen någon Magnus och han är tvåren så gör om sig tar han av varvat bollen här. Ja, det gör han. Väl sloppet av Max Jakobsen. Andreas Ottmar. Ja, trummorna tar gera sucht till Vespen och till ett öligt orkester tar här var här då. Ja, ska bank någon. Och så Jan Benjamin så smäcka till. Och i stunderna här. Så åttne. Ja, nu börjar det ordentligt att närskast den så. 5,5 minuter varner och det är akkurat nu vi tar som om Taimojen sätter sig in. Vi suttjar att har halta sig för lörarna och halt om mäklare, halt om förlärare och Tiva har sett mer än kan det bli. Så nu ständer det. Karl Löchen vi har nog hållit man spark här för han har sänt det beläkt in och längt efter nu. Sinder här i hesa affär här i Flöjen boje. Skulle näka för skåta och här släpper Ösne Petersen av stad och tar Gittly Fuser hjälp på någon. Ja, här tog han snock så fast i blåsna här. Ja, han tog i blåsna helt med så tjän. Ja, han tog i blåsna och Peter Jever inte kost och det undrunarsamt ganska. Det är undrunarsamt och det har inte B36 det vi avskårar någon tror att han stäcker en alabe och här i Gittly är klara att hjälpa till så ja, onkel vill det ge guld. Han är väldigt sportslig Gittly till okej. Han kom så lite Öland och fer framåt här. Nu blir det så att lite fruspark i stegen på 36. Roald ska binda sig lyssnar. Så är han klar där. Här kommer fruspark. Det är inne på stegen. Jag kan den där vi en självmål här. Ja, nu är det utanför Hotnarspark. Ja, Michelin. En flott fruspark från Roald. Smäcka bollen in och Paul Johannes och Ottmar röjnar till bollen. Och Paul Johannes var så hött, ja. Och här måste... Ja, här måste det vara vandra mycket. Hotnarspark till B36 i högprosöja till Roald och Jakobsen. Som för att täcka det. Så hjälp här och så ett nytt inlägg. Lukas vi har någon som är räkva. Ja. Ja, efter det här en god stöva, en flott inlägg från Roald och här det är så laserbollen som detta ner i fälten och det kan alltid vara farligt. Och att nu hicka på 6 tar av högt trust. Stottla såcha men som vi inte vant av när jag ut och klockan ska stända tjejolfjärs men tar toska som då är garbetter alltså. Jag tror att jag näck 4 och NSO rönner sammanlöjs att efter malen. Paul Johannes för var ett bollen här. Så det syns att Lottna. Här är det Flöjre här inne, Klement och Jan och ja men nu är Andreas Eriksen. Ja. Boljan upp i anletet här till Gittla, men han säger skjut till att ta skeja av Hasson. Gestor. Jag finner Petersen. Så han ser inte klossat ut. Ja, han mäter till en 4 månader 4 på 6 väl att spela köra. Lukas Sislovic är affär. Här så hjälp på Roald Jakobsen är i Brostøynon. Jag släpper inte fram med andra som bollen här. Manglar i folk i Brostøynon köper 6 här.
Ja, då var bara två så kommer jag hjälpa Lukas här och men NSU var det en 6-tjej lagare, men nu lite lagare. Vi så just när den urskifting var framt. Ja, Betuel Hansen tja NSU för av vatten nu. Vinner Hansen där kommer Harald och Reinars Tøygård. Och heter Ösne, nu väger Ösne till Distant China så i mot KU och heter så med utskiftningar Ösne tar fram. Det var så människor som kommer och spelar där. Ja. Jan Benjaminsen och Harald Tøygård. Ja, och det är han är en Ulla Donald lagare som jag finner nekva med notter och i bästa daltene så att det är starka om då gör dessa utskiftningarna. Ötvärd mot KU. Nu får det så såcha. På 6 framvis högt press. Ja, lite högt av vatten och lötne på 36. Här är Nesui. Poljanos till Harald. Och 8. Ja, så är det. Var onko komna Josh på någon, men tar varvat så bulten. Karl Lötjen här till Jens. Går 20 minuter efter att spela här av Disnon och stövan framvis 8-8 och här lumpar han sändningen. Jan Benjaminsen flatt in 4. Karl Thomsen är nere. Här var han akkurat och stort och klämmen. Akkurat och stort. Framöver Elvering och Einar snurrar bollen fram om Benjamin och Janne pura för att han hade varit välspalt. Gytle Samuelsen här på 6-30. För räcker fram vid bollen här Lukas. Peter gör in i bröststeinen. Så det här hos Nekvon Monnon. Lukas klarar att släppa fram vid. Ja, här stäcker jag idag. Ja, det är det nu. Jag ser 2-3 sekunder för Sjön att hjälpa Lukas. Och han har hållit på bollen rymliga lunch och det kommer 2-3 men ett sånt så jag håller man kan såja det att möjen till spela och låta sig nu. Så orskar lugga väl att komma vi fram nu. Inte ordentligt. Det välja då att inte lägga lugga harst eller nek 4. Benjamin Heinesen och Einar Sköndarjek vi har tökon här. NSU alltså vinner bollen. Jens fram till Poljanos. Så här han Clement vissar. Roaldor. Ja, vi har nog ett fruspark här till NSU. Ösny ett sort taktiskt fruspark kunna bara stäcka en shot all upp någon. Han ska stäcka shot all upp någon för inte kort för det. Han har inte störst fruspark. Men fruspark var det ja. Jan Benjaminsen. Släpp till backlinjen. Och sen han fräckt in 4. Sen då han stäntrar chatta men han sänt några läckra bollar in till där. Spaltserar väl sen han kom in. Han är gott tag här av vänster så jag släpper fram till backlinjen flyer och gör det väl farligt. Det är så mycket att skilja. Det var gott inlägg och ungen lagar söker åter och öche. Här Erlinder står ensamma faktiskt. Jag har mer sagt att öche så det kunde vara vanta stövan. Så en Michelin går på 6-3 på vägen som Jever NSU att hotmanspark här. En Gilter Mövlager tja NSU efter. Karl Lötjen. 6-3 allt för att väga 4. Här kommer det. Här flyger ju på det här så stolta. Charla Näkar som fick ju köra pulsen upp av oss. Nej, det var jag sänder på men största chanser och i sidan håller ju NSU vi såg att här bollen för snitt över efter röje och här kommer i många att det var Clement som skulle ha bollen på och så det svängde mål att det kommer ett inlägg ett långt inkast och bollen för snitt över och så då klarar efter röje någon. Här är det efter att sända Clement att stä Andreas uppe och stöda bort först och Atlo och här Ottmar. Här kommer Jens nian rutinera och vinner bollen här för NSU. Så Benjamin kör på 6-3. Roald. Så här han flör mållägger här. Han är Gittla här. Och Peter, ja. Gittla Samuelsen här i bollen. Ja, manglar ju synder vi har inlägg någon tjånon. 6 minuter efter av vanliga lögtöjene och han står framvis 8-8 här i mittlen NSU och på 6-3. Ja, Benjamin Heinesen. Nu är Peter, men här är Ösne Karl Lötjen och tar så Karl som fär frusparske här. Ja, nu var det på 6 som fick ett inkast överlig av vattnen och tar valt att ta det kött och stort och det var något som Michelin här. Jag hade inte Benjamin Atla jag Jettle skulle kasta det inkast så vi ställer för så där kunde han finna stora män fram och prova att bli farlig framför målet. Och nu är det truster då skulle det tojna gänga
8 vi løtjen, det till gott. Och NSO i hinvägen tar färra självan till efter Siersmalen någon. Här Altor. Jo, tar röka efter det här sån valt någon. Släpper han fram vi här till Sporninggrön. Över 8 vissar. Så tar Thompson, ja. Det är Sporninggrön om han skjut om något hotmassparsk här. De bättre nu ut i arren men Taylor tvättas ner och tar han men bättre utanför en hotmassparsk till NSO. Så jag vill lucka en utskifting arren. Jens Johansson tror NSO. Ja, Jan Ellingsgård det som kommer in och en stor mäver. Ösni en välkänd lökare men ösni stark vi hade någon här kommer Hotnas Pascha. Clement. Nytt inlägg här för Hotna. Ja, en lägger väl fyra. Och så här Altor. Släpper inte ordentligt att skåta här. Oha, så det här om de kan sända Gytla där hinvägen eller att Peter när Gytla. Jan Benjaminsen kommer väl efter tja NSOI. Här lägger jag tja B36. Här lägger jag, ja. Helt säkert. Det bränner oss in fram mål tja dem nu. Och det att skifta Jens Johansson ut och Jan Ellingsgård in. Alltså det är mer för en man, men i huxar lukar alltid frisk boy och till mer som ösnet år fram efter Jan Ellingsgård. Ja, Jan, nu är bara ett var störst och i dejbollstövon. Men det är simpelt en... Så det utleverar man för man. Han kommer bara direkt in i miverna. Och det som jag vantar är ganska. Det har fördelen Strömman Sverige. Det ser inte ut till att det var just till Mästersverige. Alltså det som jag huxar är ganska. Men fyra, då jag framvis 4 män i världen. Och Jan teker så vinstra miverna. Det blåser. Jag vantar ganska där för att lägga mer 4 för att få Siersmalen. Jag huxar så vi att det ganska köra för att köra en offensiv lajkare in. Men himmeln, alltså man kan inte satsa allt. Det har gjort i hoppet, höstdagen och det har kostat. Det kostar i dorst, ja. Här är då går 4 minuter efter autisten någon här. NSOI, hessa Svennas lötna, har lagt näck 4 för att få Siersmalen, 18 Fredriksberg här. Man släpper till inlägg. Här är Tobias Wissar. Det är så ett inkast. Så efter en utskifting. Hesa färda B36 och tar tacka Magnus Holm Jakobsen ut och in i hans röst är det Hoen Samuelsen. Det har bara Gytli och Hoen. Tar två borar. Ja. Och tar Bayer Ölja showtolykar och faktiskt 2 stora talent tja B36 som vi får söka mera till i framtiden. Hoen Samuelsen alltså som kommer in. Vi nummer 14 och Richardson. Här kommer så inkastet tja NSOI. Tobias. Jag tror längtan ja på Johannes när inte att luncha bollen här. Stein släpper på 6-3 via Stanfield, nej Lukas. Han missar så bollen. Jan Benjaminsen tar en hand nå på här Östen Andreas Eriksen. Ja. Inkast. Ja, det är fint att inte på sjur som då kanske konta NSOI. Nej, men nu är tjejer först något farner och hvis hentan stövan heltes här så är det oivaglega när det Klaxvik och i Göte och Larvik att det gör det att avstånden framvis är större. Bäg från Vucicekaj och så ner till den nästa linjen. Ja, vi får så här är smaren det går 2 minuter efter vi som distan någon här alltså 8-8 framvis. Men man ser det att Berlin är nöjd till att vinna. Det är då vi vinner på 6 det så är det ska inte då avhäkta men tar det rymliga längt bortsfra är som det är ordentligt stottlet och det ser mig galtande för NSOI. Så här är inte Adjorsen som man kan bli att säga. Ja. Shuttle Sewer syftar. 6-3 vi här. Hoen uppe och Peter Visnock. Jan Benjaminsen kör så i stegen och Atlajan och fram till 8 Fredriksberg. Det kan ha längt John.
Johansson. Benjamin Heinsen byr om bulten ut i högra bordet. Så spurningen om derfor kommer vi i sydskiften. Här var han framme i vänstra bordet. Lukas. Ja, spelar så över bulten så Karl Löchen, han kan släppa ständigt och så har han Jan Benjaminsen vissar Ösne. Kommer Ösne Gittle Samuelsen efter. Väl kommer jag efter av honom. Ser det väl arbetet. Faktiskt av öllom samlån. Här är vi färdig till stallen. Åttende som röjner att släppa till möjligheter här. Han och så fria männa blå höjter. Åttende Fredriksberg och Gestor och ja. Gestor på sånt anfär så ett golfkors här. Det är alltså nu en halv minuter efter tar men är höjter nu. Men är höjter och vi vet inte säga ser möjna som vi har snackat om alla dagarna och som alla är så spänta på att såcha. B36 det är just öla väl för det har spalt att han sa något vi hövon press det är en frakt att säga. Halt säkert och nu var det sin röd att två guldkors var loft här. Jan Benjaminsen rönnes bara från vi Benjamin Heinesen. Det är alltså inte Benjamin Färd och borster först att vi här nu så Einar som tycker emot det. Och får inte inlägg så är ankor här att stota. För så ut till Malsparsk. 4 minuter lagt att rätt vanliga lagtöjne och hon är färdig tar först 5 minuter nu och stavan alltså 8-8 så nu har Line bäge 4 minuter att rätt att få segersmale. Tower Thompson här vid Malsparsk. Åttende. Just det, Ottmar Ferro som mot borster här. Langård till Jan Ellingsgård som kom in för att löta oss igen. Här löter nästan. Så det där Janna steg i vänstra borgen, gåsending. Det är inte ringstator. Här Einar Vissar och Östne på Johannes. Ja, det var Hotnarsparsk till NSOI. Det ska vara nu. Det ska vara nu. Vi såg ju stora män. Vi såg ju inskifta Jan Ellingsgård som har ett gott avsett. Är allt färre fram så att det är inte efter då NSOI hållna. Är allt färre fram. Och Tauror som tilltils neutrala och spelar bort han spelar också spel nu. Det nu det ska vara. Ja, här är det Hotnarsparsk här till NSOI. Jag vill längt till Karl Anchen att ta emot det. Så här slår på då Östne vi stretch någon på 36. Efter här var det ett rymliga blött Hotnarsparsk i åtterstång och det är ett annat bevisst att Röjna Gerard Jan Ellingsgård var här och men bara för länk så här finns ganska på sjö. Det är en sera goer 17 hållningar till B36. Pilsrande goer som man Östne var för hålla till China så det var 8 version hållik Line. Ja, nu här så han utla få öjliga gilt. Ja, det ser skott ut. Det är Peter som ligger. Det är Peter som ligger. Han är ordentligt. Han ser inte mannen som kommer ur Richmond och tar vänster så kommer NSO en brästande ner igen och att det att spela harst och han var släkt i bröds klara på att vånande kommer han 4-1. Så att stanta pura vägleser så inte vid det auto så kroppen stäsch spänner mot det tar kan bli ölla vanda mycket. Du spänner inte rich någon du spänner inte i halsen någon och då får sån ordentlig ambrest ja mer kommer vi fotlar för nu och det kan vara ska jag standas på sjön men jag vet inte han ligger så än. Ja, Petersen vill man inte allt och allvarsamt till honom så utla komma av fötter efter nu. Och vi där då alltså i tvåtryne som domaren har lagt att säga att det var 4 minuter lagt att säga och skulle det just en meeting så är det 4 minuter färdig nu. Ja. Kem kanske lite låta att säga att nu tar Peter över ligan och låta. Ja, och jag vill se att på 60 till 8 undermannar nu en låta och
Jag tror jag var så väl ja. Jag tror jag så väl ja. Ja, en så gärna här som sända bollen igen på 60 hållna och i fair play ända. Så kommer Torbjörn upp. Ja. Sända Gittla stå här. Einar och Jotlagar av Hasson. Det är sista utkast nu. Tojen är här kan omövligt vara näkt toj efter. Inkast på 6:30 här. Benjamin. Hohen. Släpp fram vi har som bast någon här. Fortsätter Tamar allt. Ja, det är inte något vetter och vi såg att det har bollen blir uppkast nu för en halv minut sedan ja. Och Atni han vill vara sportsliger och köra på 60 bollen efter och så tar jag då fram om urslutet att man såg till. Peter Reiner står i hever hooked att or någon flöjde färger. Tack han om möjligt att nägga efter. Walter. Det var det bollen på 60 Andreas. Till runt evilivelse på vägen akkurat nu. Det vill jag känna här vad det är ser smal men det är helt runt som tar att satsa alla manteln här. Walter. Här Bruxlar Peter Reiners för senast och fair så att dystren är låchen här vid löchen. Och Line på så sten i mitten så en 8-8 så men vi tar så om det Janet har ja i stora mån version halvlek på Line en så i stinnar ju för halvlek och så på 6:30 hemskift så 17 halvlek så 8-8 till var sagt han så på bara alltså det var rätt först. Ja, det är det måste inte ju rätt först urslut en så i stå fullkomligt att i för halvlek att det näck var möjligar skulle ganska haft ökt omstövna eller låslena hade näck var möjligar. Och så i 17 halvlek här på 6 kommer hemskift ut och det stod så att Erlander körde mål kommer fram vi som vänsterbackar och smäcker bollen i mål så att det var en otroligt underhållande dyster och jag hade på 6 det tar gjort och och meding till skammar viskulia en manfolk insatser tar vi bara då som närför drar just med ord. Det tror jag Elvies och så blir det fors och nu Dyson lever och tar vunnit 17 halvlek. Här som vi vant av öll under vant av att tar för kanske att ordentligt hakna under trust någon. Men hon är så gärna känna att har tappat 2 steg här. Är vinnaren av Hessen Dyson till KU och Witchinger. Ja. Det kan man säga och NSOI alltid är täpartner av Hessen Dyson. Alltid att B36 vi skulle vara öliga glada för att stay här vid lunchen och jag alltid ösnat att skulle vara öliga nökter vid insatsen som där visst i 17 halvlek. Vi tar som det för halvlek. Paul Johannes han dominerar med bollen samma vi Betuel och vi tar som Magnus som kanske inte ordla mäknar att sätta sig i köknen. 17 halvlek här Brøydes Minten och Roaldor och Magnus tracka neck man kan säga tracka karaktär och vinna flöjden artister samstundes som att backarna kommer neck ner vi allop och så vidare så att det så gott ut. Ölla stottla så jag Lucas och sprinta ner i press mot som räckva i malen och så vidare. Det gott jobb 6-1 Lucas så gott som det var jobb 6-1 och så att så gott var det känns så i 4 halvlek. Spettvert har så vilt det har. Det kunde då inte vara ett pressa. Och det som tog oss nämnde här att tar stora vinnare av Hessen Dyson till ju KU och Witchinger. Vi nu tar stövna nu tar ju Ötlinje har spalt touchdister. KU alltså nummer 8 22 steg och Witchinger 20 steg. NSOI att 3 platser tar för sig bara 8 steg där kommer på Seichan. Och HP och på 36 nu Jon vid 13 steg. Så kommer TPF så Sura Roin vid 12 Epistremer 11 skala 20 och så 0 Västerå och UF 8 och 6 niast men detta ger nettopp till att det ger KU Witchinger ett hampligt lopp från NSOI och särskilt Havnalino. Ja, och särskilt Havnalino. Ja, det kan man säga HP på 6 och 13 stegen och då ser vi det spalt ja, nämligen det tog en omfär och det är avgjort inte gott nog ja Havnalino tar vi det är väl. Ja, tror att det är alltid prika och ta som det att så snägga grader här norr Laxvik och Göte och så vidare och någon rymliga kallt här i hamnen men man kan säga att det är inte nöktan Chanalino. Vi tar som distan där NSOI och på 6 vi ungen kunde täpa
Bergelin var tvinka till att vinna och ta så ut ösnen till största bruks. Schafft du övertagning att Bergelin för rätt då. Man ser det är unga människor som kommer in chap 6 flyer teenager tar alltså strujas för lövn och möter sån här fullvuxna mannen och till verkliga stottla så det var runt allt för alla pengarna alltså. En fralikurdyster men så men tusen tack för att du varst vi och kon här tack för dysten. Ja, själv tack. Det var ordentligt stottligt. En finnerdyster vi löchen av och Line NSOI och B36 vi alltså bort och stine i mitten så in dysten ända är 8-8. NSOI kommer 8 ta 5 minuter var efter av 4 hållare bara Hansen sked till målet och 17 hållare var inte särskilt gammal ta och Erlendur Magnusson jauna i 4 B36. Således touchenda umfar i Effodeildini avgrætt og etlenda umfar det så att skromne kommande vekeskifte och det börjar långt frutja kvöld och det är så att Torsvölle nu jag hemma vet lunch skala mont jag sagt i öllum förron ut det någon emot KI frutja kvöld skala och KI alltså att Torsvölle lejardagen vera hinner 4 Disney i etlenda umfar så spalter och IF tar emot TPFC Sorøy Roin Ebestreimor tar emot NSOI B36 tar emot Vikinge och Nolsjö Väster tar emot HP. Hetta var havet hatto fra disnon vi løtjen og i kvöld. Som Johansen var vi mestjere, og Laura Wallis var fotografer, og Maria Siskason Nesa. Takk for i kvöld.